Trevlig helg! Höp. Vad är det för skit? Du har hela helgen på dig. Jag har hela helgen på dig. Vad är det med isofälgen? Jävla, jag ska klaga och svek verkligen. Jäkert! Va? Jävla muppar! Ilska sprutar rått i njut. Neger i jord. Vasslinet fintar kallt. Men visste ju om ett dollar göra under med hos. Och på britta någon skena jord. Ja, liten. Vad heter det? En slatt. Är det slut? Är det slut? Vadå det tomt? Det är tomt i tanken. Sista färden med Henke ikväll. Jo, vet ej vad orden lyder. Han blott tycker härlig flyder. Kockar och kuker längst i fynken. Nu tar det lugnt här. Nu kommer security iväg. Det ringer. Jävla ligister. Frågan är om hon vill åka K40. Frågan är vilken väg hon. Hör du den jävla slyna? Ät gräs eller vad? Young to be drinking wine. Yeah, det. Nu har vi käkat en sommarstuga. Ska vi ta en vers eller? Jätting! Nej, fransitömbrö. Hörru, flexa med skinkorna. Löken, vakna. Ja, jag vaknar. Nej. Ja, och tyskarna är här och inspekterar Volvo-produktionen. Härligt. Volvo is a Volvo. Kan man inte springa med kameran på?
Help! Kan någon jävel ro då för fan? Det här ser jävligt konstigt ut. Ja, de har väl släpat i saxen. Ja, det är det han har byggt. Och så har de hängt på karol. Ska vi kolla framifrån? Och här tar det stopp. Det är jävligt mörkt alltså, men det är ett släp. Är det. Ett litet eget bygge. Jävla muppar. Herre. Jag visste inte att X40-klubben hade utställning här. Ja, vi har den här bakom. Mm. Ny. Nya bilar bara. Ja, vad gör du, Junior? Putsar. Nu putsar vi. Förra året var det du i mitt år nu. Nu putsar vi. Mora ja! Nej! Pass! Vad är det med livet? Vänka fler benar! Så det är bara svart? Jalla jalla! Volvo 240 intog en tätposition på säkerhetssidan och valdes 1976 till normbil av USA:s trafiksäkerhetsverk. Och på miljösidan var 240 först i världen med katalytisk avgasrening.
1985 fick 240-serien ny front, baklucka och motorhuv. Drygt 2 800 000 bilar i 240-serien hade tillverkats när den sista rullade ut ur fabriken i maj 1993. 1955 exporterade Volvo den första bilen till USA, faktiskt på postorder. Så startade Volvos exportframgångar till bilens hemland nummer ett. Med större odelad vindruta, smalare hörnstolpar för säkrare sikt, större bakruta med sänkt underkant, plats för tre i baksätet och fästen för säkerhetsbälten både där och i framsätet. Nya Volvo har madrasserad instrumentbräda, säkerhetsratt och ny lättare styrning. Den kan med fördel användas till lättare transporter som leveransvagn och som campingvagn och familjevagn. En idealisk kombination för hantverkare och mindre företag. Med en Volvo klarar man sig kungligt. Det här är alldeles perfekt. Grattis. Varsågod. Så det är bara till att... Du får hjälp kanske att bära ner dem där. Du kan få kalla upp dina polar för de kommer upp och hjälpa dig och bära ner. Polarna får komma upp och hjälpa till. Härligt. Och vad som händer nu här är att till Vallokraträffens låt så ska vi ta och kasta ut lite svampar bland publiken. Alltså det blir lite svamplockning här. Hörru jävla legisto, 0582. Hörru, vad ska du få plats med dem där då? Ja men det går. Jag har ju en sån.